Att odla grönsaker från ett frö, det tycker jag är fantastiskt roligt. Och man kan göra det på jättemånga olika sätt och det finns så mycket saker som våra butiker vill sälja till oss för att odla. Det behövs inte. Man kan ta en gammal form som det har varit någon form av mat i som man har köpt. Hälla jord i den och strössla på fröer. Det går jättebra. Speciellt sallad och andra sådana snabbväxande blad. Men om man vill ge sig på något som är lite mer krävande, till exempel tomater, då finns det faktiskt en del grejer som är bra. Det finns såna här pluggbrätten som det heter. Det är massa små olika celler. Och det här är ju 49 stycken små celler, vilket jag tycker är bra för att 49 krukor tar ganska stor plats. Men får jag fram 49 små här så tar de inte så stor plats. Sen är det bra att ge dem lite mer plats. Antingen köper man krukor eller så tar man det man har. Jag råkade ha små plastmuggar. Så det här är första omskolningen av en tomat när den precis har kommit upp och fått sin första kruka. Sen vill den till någonting lite större. Och varför inte ta då ett gammalt mjölkpaket eller någonting annat? En tomat gillar till slut att få en ganska stor kruka, den här storleken. Och resan dit, förutom att man väljer större och större behållare, så är det ljuset och temperaturen. Ljuset är ju växternas näring. Det är ljuset som träffar plantan som gör att den växer, att den blir stor och fin. Och den här plantan, den har vuxit nu i 2 månader och då var det vid den tidpunkten i Sverige väldigt mörkt. Så den har haft en extra lampa över sig som jag har matat den med hela tiden. På vårkanten så duger det gott med fönstret, men vill du förodla tidigt så behöver du extra ljus. Och det finns jättemycket information att läsa på nätet. Och har du dessutom ett lite sådana smådragigt fönster som är lite kallt är det perfekt. För de här plantorna, de vill ha ganska svalt och vill ha mycket ljus. Då kan det bli en riktigt bra sån planta. Men ska du bara odla sallad och gröna blad, då kan du glömma allt det här. Då är det bara att ta en låda jord och lite frön och sätta igång.